De får också en liten påse med sig så de kan transportera hem sina blommor. Cecilia lämnar scenen, men Anna Hemlin, jag vill att du stannar kvar här en liten stund. För det är ju trots allt så att ni delar ju inte bara ut pengar till forskning, unga stipendiater som vi har sett här, eller mer erfarna och etablerade forskare. Och ni har heller inte bara insamlingsverksamhet och strider hårt för att alla människor ska bli månadsgivare till Hjärnfonden, utan ni vill också berätta och sprida kunskap om de diagnoser som ni har att hantera. En väldigt stor del av de medel som vi samlar in går ju till forskning, men vi tenderar att glömma bort informationsdelen som också är vårt ändamål, är väldigt viktigt. Bland annat så har vi en hemsida som jag är jättestolt över, alla goda medarbetare som jag har som bygger upp en fantastisk sida där vi beskriver ungefär 50 diagnoser. Och väldigt många av dem som kommer till vår hemsida har varit inne på Google och så har de skrivit dåligt minne. Eller stress eller något. Och det betyder att det finns någon slags oro där inne. Och så hamnar de på vår hemsida och då vill vi ge dem så pass bra information som vi bara kan. För att dämpa oron. För att ge sanningsenlig, vetenskapligt belagd information som stämmer. Och där kan man då få veta lite mer om de symptom som ni hör ihop med hur en diagnos fungerar eller hur det är. Hur det kan vara för anhöriga eller den senaste typen av forskning. Sen jobbar vi ju också med påverkansarbete. Vi vill jättegärna påverka så att alla de som är drabbade här och nu får lite bättre livskvalitet. Det betyder att vi vill påverka så att vi minskar stigman eller förbättrar vården eller någonting sånt. Och jag tänkte visa en film där som visar hur viktigt det är att kunskapen om forskning kring till exempel då strokerehabilitering faktiskt når ut till de drabbade. Och var ser man den här filmen? Den finns på vår hemsida. Kalle. Kalle. Paket. Paket. Är det något ord som mamma tycker är svårt att uttala så visar jag henne hur jag formar min mun när jag säger ordet. Jag heter Helen. Jag heter Helene. Vi fick ett telefonsamtal från Karolinska om att mamma hade fått en massiv hjärnblödning. Vi visste inte om hon skulle överleva eller inte. Hon hade inga riskfaktorer såsom att man är överviktig eller röker eller högt blodtryck. Hon har ju tappat stora delar av talet och högersidan har blivit förlamad. Och så var det rullstol som hon fick åka. Kan du försöka röra handen lite? Ja. Tiden efter var ju väldigt tuff, för det var ju rehabilitering då som gällde för mamma. Det finns liksom inget läkemedel eller något man kan få, utan det är envishet och träning som gäller. Jag kommer ihåg första gången jag fick höra att mamma hade kunnat ta ett eller två steg. Hur glad jag var över det. Ja, i sexan och kapte. Ja, det är bra. Jag och mamma tränar mycket på talet här hemma tillsammans med för att mamma ska få så mycket träning som möjligt. När vi inte förstår så får hon skriva. Hon ska åka till stan? Ja. Det kan vi göra. Det behövs mer pengar och forskning kring detta så man kan återhämta sig maximalt. Att skänka pengar till Hjärnfonden är jätteviktigt för att forskningen ska kunna komma framåt. Och det är tack vare forskningen som
min mamma kanske överlevde sin stroke. Därför tycker jag det är jätteviktigt att skänka pengar. Ja, det är ju rent rörande verkligen. Och ser man verkligen tårögd när man ser den där. Berör starkt. Men kan du berätta lite mera om er viktiga roll och ert arbete? Ja, alltså för mig är den här informationsdelen väldigt viktig också. Därför att jag anser att våra sjukdomar eller funktionsnedsättningar, skador och är väldigt stigmatiserade. Jag brukar ibland tänka så här att när man har fått en cancerdiagnos så är det ju ganska vanligt att man faktiskt berättar om det för sina nära och kära och kanske kollegor på jobbet eller så. Men att få en Alzheimer-diagnos, hur många liksom, är det okej att säga det? Jag vet av egen erfarenhet, min pappa hade Alzheimer och det var till och med så att han ville faktiskt inte ens... Jag har fått okej av min mamma att säga det här. Han ville inte ens berätta det för våra släktingar. Det slutade med att jag försäger mig på en släktmiddag. Så alla nära och kära tycker att det är jättekonstigt att vi inte har pratat om detta. Och så ska det ju inte behöva vara. Pappa ska inte behöva skämmas för att han har fått Alzheimer. Det är likadant att ett utmattningssyndrom till exempel. Att gå till sin chef och prata om att jag mår inte bra nu. Det är för mycket. Alla andra klarar kanske det här men jag gör faktiskt inte det. Det är inte okej riktigt. Eller en depression. Alltså, alla mår ju dåligt ibland, eller hur? Alltså, och det är en väldigt stor skillnad på att må dåligt och ha en depression. Och ska man då verkligen gå till sin arbetsgivare eller vän, nära och kära och berätta om detta så är det faktiskt stigmatiserat. Det är så illa att min 13-åriga vän som fick en ADHD-diagnos, han vill inte ens berätta för sin lärare. Än mindre sina klasskompisar och deras föräldrar. Och hur ska det då komma ur det här stigmat om vi inte vågar prata om de här sjukdomarna ens en gång? Eller funktionsnedsättningarna. Så vi behöver verkligen komma ur. För att annars kommer livskvaliteten kring alla våra drabbade aldrig att bli bättre. Ur det här perspektivet. Och därför så är det ju så otroligt viktigt att vi verkligen informerar om hur det är och varför det kommer. Och att man inte får någon sjukdom därför att man är dåligt uppfostrad. Eller en funktionsnedsättning för man är dåligt uppfostrad. Som många kring ADHD har det till exempel. Tycker du att det har varit någon skillnad ändå över tid så att säga att det ändå har blivit lite mer tillåtande? Jag tänker på du nämnde cancer. Jag är ju själv cancerpatient och när jag blev det då var det inte så vanligt att prata om cancer. Och nu tycker jag det är väldigt vanligt och inte svårt alls att säga att man är drabbad. Att det liksom går framåt ändå. Jag vet ju att de som jobbar med självmordsfrågorna upplever att det är lättare. Så visst, det går säkert framåt. Men jag skulle säga att det är en väldigt stor skillnad fortfarande mellan olika diagnoser. För det är liksom att hjärnan inte fungerar, tror jag, som är det som är. Man blir inte riktigt sig själv. Eller som man förväntas vara. Men du har också vurmar väldigt mycket för barnens situation i det här sammanhanget. Ja, absolut. Träffat otaliga människor. Ni som har varit på Hjärnans dag tidigare har hört mig tala om det här tidigare. Men det är ju att behöva gå till skolan och inte må bra. Därför att man känner sig otillräcklig. Att man känner sig korkad. Att alla andra förmår mycket bättre än jag. Eller jag kan faktiskt inte fokusera och koncentrera mig. Det gör väldigt mycket för självkänslan. Och vi vet ju att många av dem som har funktionsnedsättningar blir antingen mobbade eller mobbar. Det är inte en nyhet. Och det är för att de inte mår bra. Och det är skolan som fallerar. Skolan finns inte till för de här barnen. Utan barnen får inlämma sig i en skola som är gjord för normbarn. Och det tycker jag är förfärligt. Och jag har träffat så många föräldrar som är helt förkrossade och många går in i väggen. Och får utmattningssyndrom för att de får slita så illa för sina barn. Så det är en jättesvår situation.
Har du något råd kring hur man borde jobba med det? Är det skolans sak? Är det vårdens sak? Är det... Mm. Det här är ju en samhällsfråga i stort. Men skolorna finns det mycket man kan göra. Dels så är det ju en ledningsfråga såklart. Rektor och ledningsgrupp och så vidare måste trattas uppifrån och ner. Lärarna vet jag jobbar mycket. De vill oftast fantastiskt väl och ibland har de god utbildning. Många gånger har de för dålig utbildning kring neuropsykiatriska funktionsnedsättningar. Men sen, ledningen måste se till att det finns tid för lärarna att göra sitt jobb. Men de måste också se till att det finns kunskap. Så det är jätteviktigt och det är ju också en arbetsmiljöfråga. Alltså barnen, man måste utforma miljön runt barnen på ett korrekt sätt. Så det handlar inte bara om pedagogik utan också hur det ser ut i klassrum och så vidare. Så det är ganska mångfacetterat. Men det är roligt för vi har fått stöd ifrån Postkodlotteriet så att vi kommer under 2 års tid nu att jobba tillsammans med organisationen Friends och komma ut på Friends skolor och också ha en musikal och arbetsmaterial för lärare. Musikalen är för barnen, arbetsmaterial för lärarna och också för skolledningen. Så vi kommer att tränga ut i skolorna med bra kunskap och material för dem som de kan förlita sig på. Så jag hoppas att vi bidrar en hel del där. För det kommer väl att sprida sig också. Vi kommer naturligtvis lägga ut allting på nätet och så. Tusen tack, Anna. Mm. Tusen tack. Och fortsätt att jobba på. Tack.